Okej, när ni är redo så kör vi igång. Vi har arbetat om mental träning och stress. Där har vi bland annat intervjuat folk ute i Kristianstad. Då fick vi reda på vad folk har för åsikter om det mentala. Vi tycker det är intressant med mental träning och vi kryper oss in lite tungt med insikt i stress. Vi vill lära oss att kunna dela med oss av kunskapen om mental träning och stress så vi kan hantera våra stressorer. Vi hade tänkt oss ett arbete som är inspirerande för andra människor och inom samhället. Under tiden vi gått på CK-gymnasiet har vi alla varit lite stressade. Och då i trean fick alternativet att läsa detta ämne. Vilket vi alla är nöjda med att det har gett stora framsteg för våra mentala och våra stressorer. Vi ville ta fram folks åsikter och synpunkter på stress och mental träning så vi kan ta nytta av det i våra kunskaper inom detta ämne. Vi hade 10 frågor inom stress och mental träning som vi skulle fråga folket hos stan. Det var i alla åldrar från 15 till 66. Vi valde frågor som var lätta att förstå och svara på för det som inte är särskilt insatta i detta ämne. Resultatet blev som förväntat, men vi är mest intresserade inom mental träning och stressade hade större insikt och flera påstående inom detta ämne. Dels för att den behövde det i vardagliga livet. Vi hade frågor som vi gick runt på stan och frågade. Som vi skrev ner deras svar. Och ifall de inte fattade frågan så var det inga problem för oss som vi hade förberett förklaring. Och vi skulle hitta personer som inte var så stressade. Frågade dem ifall det var okej att vi frågade dem. Och vi blev positivt överraskade att alla var så trevliga och snälla. Och antagligen är det för att vi kanske är duktiga på att leta rätt typ av människor. I början hade vi en speciell fråga. Vad är stress för dig? Och svaren vi fick var ganska lika varandra. Antingen var det att de inte hade blivit mycket stressigt inte räckte till, eller barn. Det var ett ganska högt antal av personer som inte var säkra på sina svar och bara sa det första de kunde tänka på för att de skulle se dumma ut. Resultatet blev nästan som förväntat. Den gav små, snabba svar. Dock så var det inte så många som ställde följdfrågor så blev det någon särskilt utveckling med tid. Dagens människor är särskilt medvetna om allting bakom det mentala och mental träning. Du vet ungefär vad det är, men eftersom de inte är utbildade i det vet de inte, alltså, är det så som de svarar. Dock så var det många som var intresserade och positiva mot att testa på mental träning och lära sig mer om det. När det kom till frågan hur hanterar du dina stressiga situationer var det många som svarade att de försökte finna harmoni och bara ta det lugnt helt enkelt. Och för andra handlade det om att lära sig hantera dem. Och för andra var det bara så simpla grejer som lyssna musik. Jag tror det är många som gör det för stressade. Nästan alla intervjuade hade personer runt dem som var stressade medan de själva inte blev stressade så ofta eller alls. Ja. Ja. Vi kom fram till att stress är ganska lika för de flesta. De har likadana stressfaktorer och sånt. Men när vi gick och frågade människor på stan så förväntade vi oss en mer intensiv konversation. Genom att söka fakta och fördjupa oss i mental träning och stress har vi även kommit fram till att det gäller att tänka på ett sätt.
tankarna har stor kraft i det mentala inom oss. Och som Buddha en gång sa, det blir vad du tänker. Som till exempel, om du tänker negativa tankar och deprimerande tankar så blir det förmodligen också väldigt deprimerande. Men ifall du tänker positiva tankar och tänker på saker som gör dig glad, allmänt glad, så blir du mycket glad. Och kom ihåg det här. Negativa tankar tappar sin kraft om du inte upprepar dem. Så förbättrar man sin psykiska hälsa. Precis som att man förbättrar sin fysiska hälsa genom att börja träna regelbundet, så gör man det också med psykiska hälsan. Man börjar med att sätta en positiv målbild. Att man liksom ska tänka att det här kommer gå bra, eller det här går redan bra. För man ska visualisera och man ska uppleva målbilden som att den redan, så att du redan har nått dina mål. Kom ihåg, dina tankar väcker känslor. Om du vill ta kontroll över känslorna, byt helt enkelt ut tankarna. På våra mentalträningslektioner har vi lärt oss att andas på rätt sätt, vilket är väldigt bra för att förbättra din psykiska hälsa och det mentala. Som till exempel, ta 5 djupa andetag om du känner dig stressad eller nervös, så kan man redan direkt känna att det hjälper. Och man ska använda alla sina sinnen när man tränar mental träning. Man ska liksom känna att det här går bra. Man ska liksom redan föreställa sig att allting känns skönt. Och genom att träna och visualisera det vi vill uppnå regelbundet, alltså dagligen helst, och göra det i en positiv anda. Med stark tilltro når du det resultat du vill uppnå. I det sociala samhället så är det medelåldersklassen som har högst stress i vår undersökning. Medan ungdomar och äldre var mindre stressade. Det är för att de antingen hade jobb eller barn, även vissa som går i skolan. Stanna kvar. Har ni några frågor ni andra? Annars har jag lite frågor. Ni står ju ganska mycket som den andra gruppen där. Va? Ni behöver ju komma ut lite grann och använda kroppsspråk och träna mer på texterna. Jag tycker det är jättebra det som ni har gjort. Jag tycker du gör det bra. Det är Elias, va? Ja. Ja. Jag tycker du gör det jättebra faktiskt. Så att säga. Jag vet inte. Hur känns det för dig att stå framme och prata? Ja, det är så bra. Det känns bra. Du har aldrig haft problem med det, eller? Nej. Nej. Jag trodde du skulle ha det, men det verkar inte som du hade det. Därför jag frågar. Så är det bra. Och i slutet kommer du rätt mycket med kroppsspråk. Det börjar vifta lite med armarna. Så ja, men tro mig. Man märker att du är engagerad och lever där. Jag vet inte hur ni andra upplever det. Men om man börjar få in kroppsspråk så får vi en helt annan energi i det som ni levererar. För ni har jättebra material. Men problemet är, som flera andra, det är att vi står och läser ner i pappret. Va? Men när vi går utifrån pappret och börjar använda armarna, använda kroppen och så, då blir det mer personligt för mig. Och det är en mental träning som är stark, det har jag sagt innan också. Någonting som man kan ta med sig som jag gör när jag håller mina kurser, det är att min PowerPoint blir mitt körschema. Så att allt som jag ska prata om vi tar tankar exempelvis, så har jag här tankens kraft exempelvis. Så har du den kategorin, du har förvisso ditt manus, men du vet, när du har tankens kraft så pratar du bara utifrån tankens kraft. Förstår du vad jag menar? Det är lite generellt till allihop, så det är inte bara jag så att säga, ni känner det. Och använda PowerPointen som ett körschema rakt igenom. Var inte rädd för att missa något, för ni kan alltid gå tillbaka. Jag missar också. Tro mig, där jag gör en sån där Colombo. Vet ni vem Colombo var?
Han som upptäckte Amerika. Vad sa du? Han som upptäckte Amerika. Ja, det var nästan rätt. Men det fanns en gammal deckare på 80-talet. Är det någon som har sett honom någon gång? Han gjorde alltid en sak när han var ute i intervjuer. Han var en gammal detektiv. Så en kriminalserie. Han ställde alltid de jobbigaste frågorna till sist. Och han gjorde alltid så precis när han var på väg ut genom dörren så gjorde han, visste jag, och då kom den jobbigaste frågan. Den svåraste frågan och allihopa. Och det kan vi göra även här också. Även om vi missar någonting i första så kan man säga, ja just det. Med tankar bla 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 bla. Var inte rädd för att improvisera. Det är ofta där presentationen blir bäst. Redovisningen blir bäst. Gör den levande. Gör den inte tekniskt. Förstår du vad jag menar? Och det är mental träning på hög nivå. Återigen. Men ni har jättebra material. Ni har fått ihop det bra. Och så. Det har ni allihop fått. Va? Men vi ska ta det ett steg vidare. Nu kommer vi ut till målträning. Vi ska sätta olika mål. Hur man tar sig dit och så vidare. Hur gör jag när jag hjälper folk från svenska landslaget att nå sina mål? Några av dem har ni faktiskt sett i senaste matchen. Det är inte Zlatan. Men en av dem var med där. Så att säga, som jag har jobbat med. Varför är de där? Därför de gör någonting rätt. Va? Det är ingen slump. Man kan inte softa sig in i framgång. Det finns inte en chans. Alla kan nå dit man vill. Frågan är bara vad man vill. Annars blir det som nattorientering för synskadade om man inte vet var man är på väg. Så är det. Det ni ska göra nu. Du ska ta tag på din kompanjoner. Så ska ni redovisa också. För det är så här. Ni måste redovisa för att det är betygsgrunden. Så du måste ta tag i din grupp. Och de som inte är här också måste vi hitta en plan för. Så de kan redovisa. Så jag menar. För nu är tanken att vi ska ta detta steget vidare. Att vi ska börja trissa upp det lite grann här nu. Så nu kommer vi in mer på de andra sakerna. Jag kommer ha väldigt mycket dokumenterat material med mig som jag återigen säger väldigt intressant. Så missa inte de här lektionerna, det är svårt att ta igen det. Vi kommer träffas här nästa gång också. Den uppgiften som ni har fått. Se till att ni har tankar, kritiska, bra tankar omkring det. Skriv det och lämna det senast torsdag nästa vecka. På denna lektion. Eller om ni mejlar det innan. Är det okej? Har jag fått alla dokumentationer förutom Jasmins som jag vet ligger på mejlen? Kan ni lägga det framme på karteret där? Ja, jag fixar det.